och välkomna återigen till Hundtvodd. Idag så är jag och Irma så jätteglada och lite uppspelta för vi har finbesök. Det är nämligen Tobbe Blom och Bosse som är här. Ja. Välkomna hit. Tack så jättemycket. Kul hur känner sig Bosse? Du ser på honom. Han ser väldigt avslappnad ut, måste jag säga. Avslappnad. Han ser ut som att han är så här, rör mig inte, jag skulle precis somna. Ja, lite så. Ja. Det är lite hans aura överlag. Ja. Han känns väldigt cool, Bosse. Han kommer in, skannar av snabbt och bara tja. Springer runt huset ett varv och sen så lägger han sig ner. Och nu ser han så trött ut. Ja. Du, hur kommer det sig att det blev just Bosse som hamnade hemma hos er? Det kom sig som så att jag och min fru, som inte var fru då, då var det ganska nykära tror jag, hade pratat om att skaffa hund. Jag ville det och hon ville det. Mm. Så gav oss ut på Blocket och den här klassiken såg en valpbild och de var nere i Skåne. Så ringde vi dem. Men det var någon annan, det var någon syskon till honom. Men det var så här sjukt söta valpar. Så ringde vi bara, nej, de är slut. Eller jo, vi har en kvar här. En sån här som ingen vill ha. Nej. Va? Vad är det för fel på honom? Ja, men det undrar vi mer. Vi bara, men aha, okej. Okay. Kan du inte bara mejla då? Mejla några foton. Ja. Så gjorde hon det. Vi bara, men gud, det här är ju vår drömhund. Men vad var det? Varför sa de att det var fel på honom? Nej, men de sa inte att det var fel. Men han blev sist vald. Okay. Och så kom vi dit och sa de det. Att, du vet, alla tar, du vet, när de sätter sig ner. Kommer en köpare, sätter sig ner bland valpar. Och så kommer alla, åh, är supergulliga. Ja, de går först. Ja. De som är lite, har lite personlighet, tänker jag då. Ja. Och bara kollar, skannar in oss. De går ju inte fram så snabbt och de blir sist valda. Det finns ju någon sån här sägning bland hundfolk att man ska ta de som är lite framåt. Ja, precis. Men jag håller med dig då. Jag tror att det kan vara en poäng att ha en som är lite mellow. Kanske ännu mer när det gäller Jack Russell. Ja. Det här är ju en Russell med... Alltså han tror att han är en stor Grand Danois. Ja. Men han är så här liten. Så det är mycket hund i liten förpackning. Det har man också alltid hört om Jack Russells. Jag tycker att de verkar helt fantastiska och skulle vilja ha en själv. Ja. Men jag har också hört folk som säger att de kan vara lite bestämda och lite jobbiga. Ja, väldigt jobbiga. De kan vara skälliga och aggressiva och det ena med det andra. Men vi frågade också då när vi köpte den utav jättebra uppfödare. Ja. Och hon sa att mina rustlar, det är soffligar rustlar. Är det sant? Ja, så att, och det är mycket riktigt. Han är, den här positionen i soffan har han älskat sedan dag ett. Det där är underbart. Ja, så det, himla gullig. Han är super på när vi är på. Ja. Men annars, då känner han lugnet mycket. Och det är klart, han är lite bjäfsig sådär ibland ifall det kommer andra hundar. Men utöver det, en väldigt lugn rustel faktiskt. Jag har kollat upp dig lite vad gäller din bakgrund med hund och med Bosse. Och då förstår man att han var så extremt önskad och älskad. För när man hittar så här lite tidiga hundartiklar om dig så är det, och du beskriver honom, ni har ett förhållande som far och son, här är som Prozac. Ja. Det är liksom en mycket, mycket älskad hund ändå, får jag säga. Ja. Det är så stora ord, jag älskar det. Jag älskar ju det. Ja, men det är härligt, men vet du, jag får så här ångest nu när du säger det. För att nu är det inte alls likadant. Nej men gud! Jag vet, det händer. Nej men sluta! Nej men jag vet, jag älskar ju honom. Det här är min lilla son. Bryt sändningen! Nej men vet du vad som är sjukt? Jag har ju fått barn. Ja. Och de har ju bara klivit upp och tagit... Jag älskar ju den här lilla pojken, men han får inte så mycket tid. Nej okej, nej jag alltså, fattar. Alltså han har ju åkt ner i rang. Men verkligen i uppmärksamhet. Alltså den spotten har ju åkt ner enormt. Men vad händer då när du, för det här är intressant, jag har pratat med andra om det här, bland annat Karin da Silva som också berättar om liksom när det kommer barn, och jag har själv fått barn, och för mig måste jag säga att jag började liksom älska Irma ännu mer. Oj. Det blev jättestarka band. Nu blev Irma väldigt så här, när jag kom hem med den lilla bebisen så ville Irma vara med och vara mamma. Och det tyckte jag var så satans gulligt. Så att allt stärktes liksom. Jag förstår. Men jag kan absolut förstå att man kan bli så här, nu är det ungar här, fullt upp och liksom, hur blev det för? Nej men det blev så, vi kom hem och vi hade, och det här nu låter man som en sån nördig hundmänniska, men vi gjorde det av en bra anledning. Vi gick till en hundpsykolog innan för att se hur gör vi det här bäst för honom. Nu kom vi hem med en liten bebis, han har varit prinsen nummer ett. Och suttit på en piedestal liksom. Alltså sovit, du vet, nästan ätit ur min mun i princip. Ätit grejerna, spytt upp dem han ätit, nästan. men helt normalt. Som vi gör liksom. Ett barnlöst par. Eller, de var här. Patetiska va? Alla är likadana. Oj, det ser man gott att prata sådär. Nu är det så akta på dig. Så bara flytta dig. Ja,
Men då, för jag var ju övertygad om att man skulle trycka ner honom liksom i fötterna lite grann, eller i skorna, i tassarna. Hur gjorde du det då? Nej, men att han skulle liksom rätta sig i ledet ordentligt. Men det var ju helt fel. Hundpsykologen sa att nej, men gör tvärtom. Ta med honom. När ni byter blöja, lägg barnet bredvid så han är med. Så att han får inte känna att det ska bli sämre. Nej. Och det gjorde vi. Så det gick förhållandevis bra. Han blev lite stressad första veckorna. Ja. Han började äta på lite matt. Dåliga grejer som han aldrig har gjort förut. Nej. Och han åldrades, han blev gråhårig runt ögonen. Hände det de första veckorna när bebisen kom hem? Det var det. Eller kanske första månaden. Men det var påtagligt att han blev gammal. Och sen följde det ett par år av ha en bebis som springer efter en och sliter i svansen. Det stressar också en hund många lite, tror jag. Många år. Ja. Min dotter, hon fattade, det kanske är typ förra året hon fattade att man inte gör så. Nej, det där har Irma också fått vara med om ganska... Det är en lång period av att... Ja, det var liksom 3-4 år av förföljelser. Ja, jaga, springa efter, ropa, lyfta i tassar och sånt. Ja, visst. Det där är nog en pressande period för en hund. Ja, och visst. Också en jädra omställning när man ju har gått från det här att vara liksom... Typ sitta på sidenkudd och bli matad ur munnen. Ja, men verkligen. Så är det ju jätteannorlunda. Men kunde ni liksom plana ut? Ni blev hjälpta av den här hundpsykologen. Ja, vi gick bara dit en gång för att få lite hur ska vi bete oss? Och det blev jättebra. Nej, men sen har det inte varit några problem. Utan det har funkat jättebra. Och han är liksom beskyddande med henne. Det var han även när hon var bebis. Även om han har försökt sätta sig upp ibland. Ja. Såklart, någon gång. Jag tror det kommer till en punkt ibland där de bara, men nu räcker det med att dra mig i tassen. Och det har vi inte sagt någonting om. Nej. Ifall Tove då Elsa Lotten har gjort fel, då har han fått skälla till ordentligt. Ja, precis. Och det var så här, fine. För nu lär du dig. För han säger nej nu. Visst. Och, vet du, det här kommer alla hundpsykologer som ser det här säger, så får de inte göra. Men om han ger ett litet tjuvnyp när hon går och sliter honom, fine. Men det där är ju så intressant tycker jag, för att vi har ju alla vi som har hund har vårat sätt att uppfostra hunden. Man har liksom, det kanske är sprunget ur bara kärlek, eller så har man en tanke eller en strategi. Och det finns en del som är jätteinne på hundkurser och att träna sin hund. Och många av oss vill bara ha en hund som sällskap. Alltså, jag har verkligen tänkt på det, att allt där som man... Nu kommer det en hundcoach till Godmorgon Sverige som ska... Och det är alltid problem och hur ska man rätta till det här... Jag kan tycka, jag liksom nästan är... Irma har massa fel. Men jag bryr mig inte. Alltså det stör mig inte att hon skäller när det ringer på dörren eller att hon tigger. Jag tycker att det är ganska gulligt. Ja. Liksom, det stör inte mig så väldigt. Jag håller med dig helt och hållet. Och det där är, vilken approach, varför har man en hund? Och det är klart, vill man ha ett perfekt exemplar... Ja, men det kanske man ska lägga ner mer engagemang. Men då ska man vara en sån person som tycker att det är roligt med så här att springa ut och gömma grejer. Och, ja, men exakt. Och så slänga och hålla på. Panik av. Ja. Han är sällskap. Han är en liten prins. Och han har ett toppenliv. Ja. Det är liksom, men det är också lite coolt nu när man har hängt med varandra 11 år. Jag är helt övertygad om att han förstår 90% av vad jag säger. Ja. Bara genom ord. Ja, jag kan nästan säga gå och hämta den där grejen. Alltså vi förstår varandra väldigt, väldigt. Det där är ju jättehäftigt tycker jag. För det där infinner sig ju efter några år tillsammans. Det behövs ett par år, men sen är det väldigt sådär... Ja, men gå och lägg dig på soffan nu. Okej. Och det har ingenting med lydnad att göra, att det är någon upptränad lydnad. Utan det är att vi förstår varandra. Ja, ni har hängt med varandra så länge. Ja, jag upplever exakt samma sak. Jag kan också säga vissa grejer till Irma när jag säger så här, ska vi gå till sängen? Ja. Och då springer hon liksom i förväg, för hon vet vart det är. Alltså. Men det där tycker jag är roligt, för att det har ganska nyligen kommit såna här studier där forskare har liksom bekräftat att hundar kan läsa av ett människoansikte och hundar kan se på dig om du är ledsen eller arg. Ja. Och liksom nu har forskare kommit med den. Och alla hundägare säger, vi vet. Ja, precis. Det har vi alltid vetat. Det behövdes ingen forskning på det. Men skulle du säga att er relation din och Bosse har ändrats då genom åren? Ni har ändå varit ihop i 11 år. Ja, det har den. Den var ju... helt ärligt, den var ju starkare innan vi skaffade barn. Han har ju åkt ner i uppmärksamhet och kärleksrang. Jag har kärleksrang. Det låter hemskt när du säger att han åkt ner i kärleksrang. Ja, men det har han, om jag är helt ärlig. Alltså, jag har inte riktigt samma tid för honom numera. Och det blir fokus på barnen. Mm. Sen så har han det jättebra, för att han får fortfarande väldigt mycket kärlek och stimulans. Så vi är ute och promenerar. Det är han och jag som går nästan alla promenader hemma. Så att det går ingen fara på honom. Men, nej, men vet du vad det är han har blivit? Och det jag tycker att det är sunt. Han har gått från att vara mänsklig där hemma och på en piedestal, han gått till att bli en hund. Mm. I mina ögon. Ja. Inte hos min fru.
Där hon fortfarande är lillprinsen. Ah, okej, okay, så hon har inte ändrat. Nej, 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 hon har inte släppt det där alls. Är du bara hon fortfarande har... så här, släpper upp henne i sängen och grejer. Och så här, är det sant? Där ska barnen sova i natt. Åh, hur funkar det då när det finns en som håller kvar vid där och en som bara, nej, nu har hon... Det funkar ganska bra. Hon har förstått att jag har rätt i det här. För att nu till exempel, han har sovit med oss i sängen i alla år. Ja. Men nu går inte det, för nu kommer det in en massa barn där på natten. Ja. Och då blir det för tajt. Så då har jag börjat använda barn, den där. Så han är på nedervåningen själv. Nej men gud, Tobbe, är inte det taskigt? Nej, det är inte det. För att han mår toppen av det. För annars ligger bara vi och andra sparkar. Han ligger hela natten här och bara... när vi gör på när här tröttmorgon. Han bara, ligg still! Ja, ja men verkligen. Han hatar, och det är så, alltså, han är så rolig. På lördagmorgon då, så man vaknar och ska man dra honom till sig och för att kramas. Och han vet vad det är som, men ändå drar han till med så här tröttmorgon. Ja. Och jag älskar det där typiskt lite gamla hundar också. Ja, alltså verkligen så här. Och nu alla hundproffs, de kommer ju storma mig nu, men en hund får inte morra. Jo då, det går så himla bra. Ja. Ifall det är ditt sätt att visa missnöje och prata med mig. Ja. Ja. Det går så himla bra. Ja, gud. Det där, jag låter ju Irma morra när vi leker. Alltså när hon biter tag i någonting och så här. Och då brukar jag morra också. Det har jag uppmuntrat något fruktansvärt. Det är jätterolig lek. Hon ännu mer. Och det är lek. Det är så solklart att hon också märker. Eller liksom fattar det. Så det är ju helt lugnt. Hörru du, eran vardag då? Ja, vardag är upp morgon. Han får mat 2 gånger om dagen. Han får frukost och han får en middag. Och, får han lite så här mumsbitar vid bord eller när det lagas mat eller lite så att... Någon gång av mig. En gång i veckan av mig. Mycket mer förut. Ja. En gång av mig om det är något så här lite speciellt. Desto mer av doter. Ja, barn är bra på att sticka till. Ja, verkligen. Och det som åker ner på golvet av de små. Alltså han är ju, han har ju superkoll på vart barnen sitter och sätter sig ner. Ja, just det. Men det går ingen nöd på honom för att han är ganska ofta hos min mamma och pappa. Ah. Och där, vi har precis varit i Thailand, syns det på bruna. Ja, du ser väldigt fräsch ut. Tack så mycket. Alltså verkligen fräsch. Tack, tack. Och då, jag överdriver inte om han, en gång vägde vi honom faktiskt före och efter. Och då gick han upp 1 kilo på 2 veckor. Och då fick vi ta ett ordentligt snack med mamma och pappa. För det är inte bra för de här små hundarna att gå upp så mycket. Oh, gud. Men där är det ju det sticks till hela tiden. Enormt. Ja, han får ju sjukt mycket promenader också. Men det sticks till ordentligt. Det är jättefel men, förstås. Det är lite gulligt också. Ja, men det här när man lämnar bort och folk tror att man, så här, man ger kärlek genom att ge korvbitar. Ja, liksom. Jag kan pappa. Fatta den grejen om på ett sätt. Om du googlar det, då kommer det komma upp en bild på min pappa. Men om man ger kärlek genom att mata. Ja. Nej. Jag älskar hundar. Mat, godis till barnbarnen och korv precis, till... det finns inga gränser någonstans. Det är men vår vardag är ganska lugn. Det är promenad på morgonen, ofta lite längre. Och sen så får han en promenad någon gång efter lunch. Och så blir det en kvällspromenad innan vi går och lägger oss. Mm. Så det är en standarddag. Ja. Och sen kan lite lagom sådär. Ja, man behöver inte vara ute och springa i 4 timmar när man har en... Nej, definitivt inte. Och det vill inte han. Nej. Nu är han lite gammal och trött. Ja. Vi har haft honom i massa år på hunddagis. Okej. Okay. Då har han fått väldigt mycket promenad. Men jag skulle säga sammanlagda tiden idag. Alltså en vanlig vardag. Men sätter han ut kanske en timme sammanlagt. Ja. Och då är han väldigt nöjd. Hur blir det när en hund har varit på hunddagis och sen slutar? Blir de så här ledsna över att de är ensamma då? Eller, nej, eller tycker ingenting. Det händer inget särskilt nej, med det? Han har aldrig haft problem att vara själv. Det var liksom... Ja, men gud, nu kommer jag ihåg. Shit, när man skulle öva det första gången. Ja. Paniken, vi stod vid dörren och han var bara... Var ledsen i början, eller? Det var sån här 5-minuters-regeln för barn som jag alla provat, men att man bara hör en stå och skrika och tjuter. Ja. Men vi började tidigt och var hårda och det blev jättebra. Det blev verkligen Men gjorde ni det här att ni gick ut och ställde er utanför dörren i några minuter? Ja, och sen ska man komma in? En minut. Exakt. Och lägga långsamt. På liksom. Och då var han helt vansinnig i början eller? Ja, helt med. Och du vet, man står över ett hjärtat bara slår dubbel panik. Ja. Men jag kommer ihåg också, sista gången vi skulle, jag bara, nu ska vi prova lite längre. Och bara, men, ja, men vi klarar inte det här, så vi ringde upp, vi la en mobiltelefon. Vi klarar inte det här! Vi la en där i lägenheten och så gick vi med en mobiltelefon och bara lyssnade. Nej, men vi går ner till middag, vi skulle vara borta en timme. Ja. Och han tjöt ju i 2 minuter. Och sen var gick han och la sig. Är det sant? Ja. Det var... alltså jag har ju tänkt ibland att jag skulle vilja sätta upp så här webbkameror eller kameror hemma i lägenheten för att se vad Irma gör på dagarna. Jag tror ju att hon ligger i soffan. Att det gör hon. Och sover. Men samtidigt så tänker man, tänk om de gör något annat. Ja, tänk om man får se något helt liksom... Jag vet inte, jag. Konstiga grejer. Du, jag har sett att han figurerar ju en del på dina sociala medier. Instagram kan han ju få vara med på gulliga bilder och så. Ja. Du har inte funderat på att ge honom ett eget...
Instagram-konto eller göra? Nej, nej, jag skulle nog hellre i princip skjuta mig själv än... Okej, jag tar det som ett nej. Gud! Det. Folk som gör det och framförallt folk som har sina husdjur som avatarer på Facebook eller Instagram, det är inte okej. Okay. Ja, nej, det där med avatarer, jag kan hålla med, det är lite som att sätta sina barn också. Nej, det har jag inte. Nej. Jag tycker att det är roligt med ett Instagram-konto. Ja, jo, om man gör det, om man gör något kul av det. Ja. När han går runt och, ja, jo, om man gör något kul av det. Ja. Inte som gör det på allvar. No, nej, nej, okej. Okay. Nej, men det får vara lite humoristiskt i så fall. Det tycker jag absolut. Du, avslutningsvis så ställer jag min standardfråga till dig som jag frågar alla. Och det är den hemska, fruktansvärda sorgliga dagen när Bosse inte finns längre. Ja. Skulle du kunna tänka att stoppa upp honom för att ha kvar honom som... Vad sjukt roligt att du säger det. För och jag blir alltid så rädd när jag ställt några frågan. Några timmar sedan så sa det, han låg ute i solen när min fru kom hem, hon var uppe och handlade, så härlig sol, så ligger han, älskar, han är solare, han borde ha malignt melanom här under, det bästa han vet. Då hon bara, vet du att när han dör, då ska vi stoppa upp honom, så kan han ligga här ute hela tiden. Är det sant? Ja, så din fru säger ja? Hon säger ja, ja. Jag säger nej, det var scary. Ja, det är den vanligaste reaktionen. Men hon skulle nog kunna göra det. Ja, ja, du ser. Rätt. Jag är så himla, himla glad att ni kom hit idag. Du får väcka upp Bosse nu. Bosse. Tack snälla för att ni kom. Hej! Jag vill påminna, hej Bosse. Jag vill påminna om att det finns en hashtag om man vill vara med och ställa frågor eller tagga gulliga bilder för allting. Hashtag hundtvodd är det i så fall. Hej!